Jag ska beräkna sannolikheten att en skytt får en bom i första skottet och en träff i andra skottet. Så ställer jag mig här uppe och så sen går jag först ner till bom. Sådär. Och så sen fick jag träff i andra så då blev det ner sådär. Och då räknar jag sannolikheten längs vägen. 0,1 multiplicerat med 0,9. Så 0,1 multiplicerat med 0,9. Och det här är detsamma som 0,09. Alltså 9 procents chans att först missa och sen träffa.